Hej alla trollkarlar, häxor och mugglare. Det är jag som är Pattan Potter och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Harry Potter här på kanalen med Stärstick. Idag så ska vi fortsätta utforska baksidan av professor Pomona Sprouts botaniska trädgård och förhoppningsvis hitta någonting extraordinärt och extra magiskt. Eller ja, det hoppas på i alla fall. Men innan vi kör igång med det så vill jag lägga ett stort tack till Warner Brothers. Eftersom att det är de som vet med det här spelet. Glöm nu inte bort att lägga en stor magisk tumme upp för detta avsnitt. Så kör vi igång. All right, som sagt, jag har inte hunnit göra speciellt mycket här. Mer än att jag kom hit i förra avsnittet och hittade då vem var det hitta? Var det Fleur de la Cour? Jag tror att det var det. Jo, det var det. Det var det visst det. Herregud, jag kommer knappt ihåg vad jag gjort. Men här får jag inte något mer än bara pengar. Jag vill inte ha pengar, jag vill ha andra saker. Okej, jag kan ta lite pengar, jag kan göra det. Det kommer ju behöva... Vänta! Sköt jag på en kråka? Nej, inte en kråka, det var något annat. Det var något annat. Jag kan hoppa ner här. Kunde inte alls det. Jag trodde jag kunde hoppa ner där. Den här ger mig bara pengar. Och jag vill ju ha någonting mer. Här. Nej, den här går bara sönder. Jag hade hoppats på någonting helt annat. Så. Åh! Nej men åh. Vad händer om jag skjuter på den igen? Ingenting. Men vänta nu, ska det här... Ah! Är det... Jag kanske tar mig in till Hufflepuffs om jag går dit. Det ser ut som att det var en... Ha! Här har jag aldrig varit förut. Vad coolt. Vad är du ledsen för? Du vill ha vatten. Du är törstig. Eller? Det vet jag inte. Det här var ju spännande. Okej, jag fortsätter. Det ser ut som att jag faktiskt ska ge den här plantan någonting. Kan det vara så att det finns någonting här uppe? Ja. Så är det ju. Men... Jag saknar trollformen för det, eller? Nej, det gör inte alls det. Så där, titta! Titta här! Whoops! Det vart den alldeles groggy. Varför då? Ska jag hämta någonting här, eller? Ah, jag ska förstöra... Jag måste ha en... Nähä? Det var tanden! Var det tanden skulle ha? Jag trodde jag skulle ha en sån där, en mandrake, men det kanske jag ska ha också. Men det var en tand. Nu har jag fått tanden, jag ska ta tanden hit. Taggad till 1000. Där har vi vatten. Och löv och blad. Jag ska säkert bygga en... kolla här. Jag kan få en röd kloss. Om jag är tillräckligt smart. Men då måste man vara tillräckligt smart. Här har vi byggt en sån här. Nej, vet du vad? Nu... Okej, den är ju bara rent orimlig. Herregud vad den skriker. Jag måste ha vadå? Jag måste ha öronproppar. Var finns öronpropparna? Nu spottar den ut massa drakvingar. Vad är du för en växt? Det var jättekonstigt. Det var jättekonstigt. På riktigt jättekonstigt. Om jag tar den där. Och så slänger jag i den här. Så, där har jag öronpropps... ploppen. Så, öronproppar. Ge mig. Okej, jag fick mitt headset. det ser så kul ut. Det ser roligt ut. Nej, vänta, vi ska plocka upp den här. Du ska inte använda trollstaven. Så, förstör dem. Vad är det mer som vill bli förstört? De där vill bli förstörda. Ugglan är helt oberörd av den här mandraken. Mandragoror, som den heter på svenska. Vad var det mer jag skulle hitta på? Vad händer om man sätter två mandragoror mot varandra? Du... Ah, jag ska klättra upp med den här. Det är det jag ska göra. Det kan jag inte klättra upp. Jag kan bara
Vart ska den springa nu då? Ingenting mer där. Nej. Gud vad den håller på fjanta. Vad är det jag saknar nu? Jag saknar ett där skelettet. Jag måste ta plocka bort dig. Om jag sätter dig där. Så, då kommer du springa tillbaka och gnälla. Men då hinner jag ta upp det här benet. Så kan jag slänga den här. Så. Bra. Harry Potter. Nu får du ta och dricka dig stark. Superstyrka. Och efter när jag har min superstyrka så kan jag rädda eleven som finns där inne som jag inte riktigt hade tänkt på att den fanns där inne. Och jag får mer klossar. En elev i nöd. Student in peril. Och det här betyder att jag ska bygga ihop någonting med, tillsammans med de här bladen och de här vingarna. Vad blir det här? Det blir en trappa. Det blir en trappa för jag ser att jag ska sätta tillbaka de här mandragorerna. Det blev en trappa. Mandragorerna ska tillbaka till deras korgar. Eller till deras... Inte korgar, krukor. För när jag har... Ursäkta mig. Det går inte snabbt. Du är inte snabb, Harry. Harry är inte snabb. Men... Någonting säger mig att när jag har planterat dessa mandragoror i de här tre krukorna, vi kallar dem för krukor, så kommer jag få en röd kloss. Ursäkta mig, ni får flytta på er. Det borde vara så. Snälla, snälla, snälla säg att det är så, annars har jag gjort allt det här förgäves. Jag har gjort allt det här förgäves annars. Vill jag ha såna där? Det vet jag inte. Nej, du ska sätta den i den här korgen tänkte jag säga, men det är ingen korg. Man kan kalla det för korg om man vill. Vad gör jag med de här? Det är frön. Det är små frön. Vad gör jag med fröna? Varför vill jag ha dem? Jag vill ju ha dem. Jag vill ha dem till någonting. Då tar den sista mandragoran. Men the last mandrake. Det låter som en film. En väldigt skrikig film, tror jag. Säkert. Sådär. Plantera dig själv. Nej, jag planterar dig. Du får inte plantera dig själv. Är du galen? Ah, kolla! Jag fick den! Ja, äntligen! Någonting som går åt mitt håll. Jag har lyckats. Så, snälla. Woho! Vad får vi nu? Snälla, jämna bra. Jag fick en... Singing Mandrake? Nej! Istället för gnälla så sjunger de. Det var ju i och för sig lite halvroligt. Men inte alls det jag ville ha. Tusan. Okej, jag får gå därifrån. Ja, nu ska vi ta och besöka det här. Det här här. Det här måste vara Hufflepuffs hem. Eller det... Ännu fler mandragoror. Gud vad de gnäller. Gnällspikar eller hela bunten. Alltså... Nej, det är så här. Det här, det kan jag faktiskt ta och utforska en annan gång. Jag känner att nu vill jag hitta jag vill gå och hitta på ett riktigt äventyr. Så därför ska jag ta och springa hit. Just den där biten kändes som någonting som är... Sluta skrik på mig. Det kändes mer som någonting som är väldigt... Så extra grej. Och extra grejer, vi kan inte bara göra extra grejer i detta avsnitt. Vi måste ta och göra lite main story. Jag känner mig sugen på att göra main story. Så nu ska vi ta och skynda oss vidare. Var är det jag är på väg? Nästan huvudlös Nick. Du pekar hitåt, eller du är på väg hitåt. Men jag hinner före. Jag är lite snabbare än dig. Men det gör ingenting. Du är fin ändå. Så. Hoppa det hopp. Jag ska ta mig ut. Det var så jag ska göra. Ska jag ta mig till tältet? Det kanske är dags för nästa... Det kanske är dags för nästa utmaning. Hallå, det har han en badmässa på sig. Oh. Han ger Harry en badanka. Och anledningen till det är för att jag ska gå och bada i prefekternas badrum. Visst var det prefektens badrum? Ja, det är i alla fall ett väldigt stort och coolt badrum i alla fall. För jag, Harry Potter, ska sätta... Nej, jag, Patton Potter. Men Harry Potter ska sätta ner det här ägget i... Eller under vatten.
titta här. Jag hittar fler såna här. 2 av 3. Och 3 av 3. Jag fick en till karaktär. Jag fick en Madame Pins. Vem är det? Madame Pins. Vem är det? Det vet jag inte. Ja, det är mycket jag inte vet. Juhu! Rita Skeeter. Du kommer jaga mig. Hej då. Var är vi på väg? Hör du, Nick, nästan huvudlös Nick. Här borde det finnas någonting. Nej, jag ska inte dit. Jag ska ta mig hit då. Ah, hit ska jag ta mig. Vart var jag hamnade när jag gick den här vägen? Ja. Givetvis. Nu kan jag ta mig upp på den här ovanvåningen. Eller nej, jag ska ta mig in hit till bad. Här har vi ett... Fast det här var bara en toalett. Men det är väl perfekt. Nej, jag ska inte dit heller. Okej, där såg jag att jag skulle kunna ha hittat en till röd lodda. Ah, kolla här. Nu kan jag äntligen förstöra den där. Det var länge sedan jag var här. Väldigt, väldigt länge sedan. Där är vi, har vi Myrtle. Missnöjda Myrtle. Hon är ju faktiskt med när Harry badar. Ska jag få bada nu? Eller ska jag bara få titta på? Får jag bada eller får jag titta på? Hon bara garvar. Gjorde det i och för sig också. Men jag får skratta, inte Myrtle. Du ska hoppa ner i badvattnet och öppna det där. Nej, men vad är det här? Har hon en show? Det här var ju fantastiskt. Myrtles badvattens show. Okej, jag fattar vinkeln. Jag ska hoppa ner i badvattnet. Ah, jag ska fixa till badvattnet. Det är det jag ska göra. Jag tyckte det känns väldigt, väldigt mycket jag skulle göra där. Vad coolt. Där är en snäcka. Och där är också en snäcka. Han... Ah, jag ska ta och... Jag ska ta och sätta snäckorna på den här. Det är det jag ska göra. Jag behöver 3 snäckor till. Nice! Finns det en snäcka i den här sista? Nej! Ajajajaj. Det där var ju... Jag måste ha min Expecto Patronum. Expecto Patronum! Myrtle, snälla! Nej! Kan jag... Nej, jag kan vara Myrtle! Vad... Fast Myrtles... Om... Det borde vara så att det är ju en basilisk som kommer fram om man hade varit Myrtle. Nu fick inte jag veta det. Riktigt, riktigt irriterande. Men det borde vara en basilisk. Eller en orm. En stor orm. Jag får pengar av den här. Jag tar och förstör alla de där. Ah! Jag har täppt till läckan. Så. Åh. Hur får jag den där? Den vill jag ha. Jag kan ta de här också. Där hittade jag ett paraflex. Jag vet att det heter paraply. Och så tar den där. Ingenting mer. Vad gör jag med paraplyt? Ja, jag ska ju ge trollkarlen paraplyt så att jag får snäckan. Det är så sjukt smart. Det är så sjukt smart. Jag älskar det här spelet. Det är så bra för att de har så mycket, mycket roliga grejer. Många, många roliga saker. Och det är väldigt, väldigt fyndigt. Det här är inte okej. Jag vill inte ta den där snäckan. Den har ju legat i toaletten. Jag väntar med den.
Jag kan ta den här snäckan. Så. Den tar jag. Den är min. Det är ju någon student här som är i nöd. Förmodligen så är du i... Nej, du är inte i den. Du är här inne, här bakom. Va? Okej. Okay. Jag skräpar ju bara ner här. Varför då? Tre flaskor. Till vad då? Ingenting. Åh. En av tre. Där har vi fyra av fyra. Tack så mycket. Jag fick en Slytherin sköld. Och den här kan jag ta. Den här kan jag ta. Jag måste kolla vad Myrtle har för vad hon kan. Ingenting. Myrtle. Ah, titta här. Mer klossar. Vad blir det då? Åh, det är toalettlock. Det är det det är. Det är toalettlock. Självklart. Myrtle, du får fixa det. Så. Ah, man ska vara båda två. Sådär. Där kom snäckan. Ah, så sjukt bra. Men jag måste ta och använda den här också. Vad var det här? Det var tre av tre. Yes! Titta, kan du flyga? Ja, det egentligen kan du flyga, men du flyger inte. Det är bara... Eller du flyger hela tiden, men du kan inte flyga uppåt. Jag behöver ha styrkebrygd. Men Myrtle, du är väl inte... Det är inte tillräckligt stark. Varifrån får jag det då? Var... Ah, det är säkert från de här skåpen. Tusan. Tusan, tusan, tusan. Så, plött. Vad händer nu? Nu! Va? Ska jag gå ner här? Vad händer med vattnet? Nu har jag kommit till det eminenta badhusrummet. Badhusrummet? Badrummet. Här är Nanka. Det är inget vatten här. Oj, vad hon blev. Harry, fixa! Jaha, jag var inte färdig. Okej, vad coolt. Reducto! Och det gav mig... Det gav mig en... Vem då? En Fleur. Lake Task. Okej. Okay. Vi har inte kommit dit än. Och det kommer ju snart. Harry kan inte använda den här. Men det kanske... Myrtle kan... Eller inte. Nej. Okej. Okay. Där har jag en kvast. Ska jag sopa till någon? Merchant, kom hit. Vi ska ta bort dina tänder med kasten. Nej, så kan vi inte göra. Kanske. Okej, okay, jag tar den här. Så. Ah, det är smutsigt. Det var det som var grejen. Jag måste göra det rent och fint. Wow, vilken skillnad det blev. Det här får man ta lärdom av. Rena fönster. Det är mycket trevligt. What? Det gick sönder. Vad fick jag? Aj, det är ju skorpioner. Skämtar du med mig? Är du galen? Vilken galen panna. Hon slänger ut mer saker. Va? Va? Hörru du, var inte så sur. Ännu mer grejer. Helt crazy. Ingen mer där. Nej, okej. Okay. Ah. Hon är bara knasig. Hon är galen. Jag bygger ihop någonting här. Ska jag bygga ihop en egen skorpion? Nej, det ska jag inte alls göra. Jag ska bygga ihop ett tåg. Va? Varför tåg? Vad ska jag med tåget till?
Ska jag skjuta på tåget? Ja, där är det ångan du ska ha. Nej. Det var inte ångan. Eller det kanske är ångan. Jag kan inte använda den. Hör du, stanna. Ska jag åka här bara? Jag kan åka. Aj, aj. Vad gör jag med den där då? Myrtle kanske kan använda den. Myrtle? Ah, titta här. Den där höll jag på att missa. Nu får du lite vatten. Nu blir du glad. Visst blir du glad nu? Snälla, säg att du blir glad. Ja. Då fick jag vredet. Myrtle, den får du fixa. Någonting måste du faktiskt göra här också. Kan inte bara stå och titta på Harry. Nej, hörde du. Nu får du ta... Nej, Harry får vrida på den här. Så, Harry, vrid. Vatten. Det stämmer att... det stämmer faktiskt att vattnet är... Som kommer ur kranarna är olika färger. Men först så tänkte jag... Varför är det gult vatten? Gult vatten kändes inte trevligt. Men det ska faktiskt vara det från de där kranarna kommer på. Men var det gult, rött och var det grönt? Blått kanske. Ja, strunt samma. Harry har löst gåtan till den andra utmaningen. Banan är avklarad. Jag fick en Cedric Diggory. Jag fick en Fleur Lake Task, Fleur Delacour. Och jag fick två. Fick inte jag tre? Fick jag inte tre? Missa en. Jag kanske missar en. Och ingen Truby Wizard heller. Nej, det där tycker jag inte om. Jag har massa pengar i alla fall. Nu ska vi se, vad blir nästa uppgift? Nästa uppgift det är att jag ska ju ta mig till, kan vi säga, continue story. Nästa uppgift är att jag ska ta mig till sjön för att jag ska dyka ner. Och sen tänker jag inte säga så mycket mer, för det får vi ta i nästa del. Om de inte spoilar allt nu i den här lilla videosnutten som kommer komma. Vi får se vad som händer. Nej, det var ingen videosnutt. Då vet jag vart jag ska. Nej, jag vet inte exakt vart jag ska. Men jag ska förmodligen ut. Det ska jag. Men finns det inget annat jag kan ut. Vad har jag här? Vad hände när jag gick upp hit? Vart hamnade jag då? Här har jag varit en gång förut. Och här så kan jag... Vadå? Jag tar mig inte förbi där. Men det är för att jag måste ha en brygd av något slag. Där är en orm. Vad händer om jag fissar den här? Om jag tar mig in här? Jag flyttar på plankande. Oj, där kom det grejer. Nej, det är radio! För att ha ett dansande skelett. Visst är det? Ja. Och så plocka fram skelett. Jajamän. Det här är hur bra som helst. Åh, kolla. Jag fick en karaktär. Jag fick en vadå? En Ravenclaw girl. Har inte jag fått flera sådana förut? Vilken fest! Vilken fest, vilken par... Wow, det kommer ännu fler. Hur många skelett ska komma? Kan vi få en till? Jag får nöja mig med 5 stycken. 4. Jag kan räkna. 4. Jag såg att det var 4. Ja. Men jag tror att detta får vara... Tyvärr var det... Ursäkta. Ja, det här får vara slutet för denna lilla episod. Om jag nu inte...
kan bara brygga ihop den här grejen bara så här rakt upp och ner. Vi slänger ner den här. Så. Och så tar vi den här. Hör du, Ron. Ron kan fixa det. Ronald Weasley. Harry. Harry får fixa. Jag måste ju få se vad som händer. Det är inte den. Det är den här ska vara. Den i mitten. Ah, jag kan ta den redan nu. Sådär. Plutt. Jag vet ju faktiskt inte vad som händer. Och så har vi bananen här. Allting är klart. Det är klappat. Packat och klart menar jag. Inte klappat och klart kan man också säga. Det är klart. Och nu blir Harry en gammal gubbe. Gud vad långsam han är. Vänta, ja nu kan jag få se hur Hermione blir när hon blir gammal. Snälla se att Hermione också får skägg. Okej, okay, är vi beredda nu? Hon fick också ett skägg. Nu måste jag skynda mig. Kom igen nu. Jag måste ta mig in hit. Jag vet inte vad är det som är här? Vad är det som är här bakom? Det ska bli väldigt spännande att se. Jag kommer förmodligen inte hinna utforska hur mycket som helst. Tiden är emot mig. Vad händer när jag går in här? Ah, det är biblioteket. Ha! Och där, och i det här biblioteket så kan jag hitta en röd kloss. Spännande. Ja, men det tänker jag. Jag ser att den är där uppe. Kan jag bara ta den direkt? Är det som är grejen? Hur ska jag göra det här då? Vart ska den? Inte dit. Hallå? Där, bredvid den. Nähä. Kom igen! Vart ska du vara? Varför vill du... Sluta. Det där var jättekonstigt. Mycket, mycket märkligt. Grön bok. Ska den vara här kanske? Varför kan jag inte sätta in... Där skulle den vara. Okej, den röda. Då ska den dit. Så, och sen den gula. Ska bredvid den tredje gula. Eller, ja, där. Hit. Så. Det där var ju ganska lätt. Lätt som en plätt. Då hinner jag... Sa inte jag just att jag inte hinner ta den här röda klossen? Det gjorde jag ju. Jag måste tro på mig själv. Jag trodde att jag skulle behöva göra en riktigt, riktigt stor grej. Hallå? Ta den där nu. Flyg iväg. Och så kom tillbaka med något kul. Red Brick Detector. Det var inte dumt. Du kan hitta alla röda klossar. Eller åtminstone veta var de är. Men de har ju inte... Det är inte direkt att de har gömt sig speciellt mycket. Ja, ja. Men det här får vara slutet i denna lilla episod. I nästa avsnitt, då ska vi fortsätta the main storyn. Och då ska vi ta oss ner till sjön och se vad vi hittar på för äventyr där. Den som har läst böckerna, den som har sett på filmerna, den vet givetvis vad som kommer hända. Men... Man kan jättegärna få se avsnittet ändå. Så glöm nu inte bort att lägga en stor magisk tumme upp. Skriv en kommentar. Och om man inte redan prenumererar, se till att prenumerera. Kolla in våran Instagram tänkte jag säga. Den finns länkad här nedanför. Det är helt gratis att följa oss där. I och för sig gratis att prenumerera också. Men vi kommer i alla fall ses i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som är Patta Potter. Hejdå.